som sagt, välkomna ut i skogen. Ni vet hur det kan vara när man är ute. Det är lite småkallt ofta och man vill gärna sitta ganska bekvämt och sådär. I min ungdom så handlade det ju alltid om att det skulle vara lite jävligt. Det skulle vara kallt, det skulle vara hårt underlag, så lite liggunderlag, så lite bekvämlighet som möjligt. Bara för att det var lite tufft, det var lite, det var så det var då när man var ung och kaxig. Nu är man inte så ung och kaxig längre, så att nu eftersträvar man lite mera bekvämlighet. Och idag så ska jag packa upp en liten pryl som jag köpt på mellandagsrea. Och det handlar enbart om bekvämlighet. Men innan vi kikar på min lilla nya pryl så ska vi stifta lite bekantskap med andra bekvämligheter. Det handlar om att sitta i skogen. Och ni har säkert alla sett ett sånt här helt vanligt sittunderlägg. Och det funkar alldeles utmärkt när man ska sitta en kort stund. Vill man sitta längre stunder så kanske man behöver någonting som är lite mer bekvämt. Börjar man bli lite stel i kroppen så kan det vara bekvämt att sitta skönt. Ja, ett sånt här sittunderlag har väl alla haft. Funkar ju hyfsat. Det är inget större fel på dem, men ska man sitta lite mer bekvämt så behöver man fixa lite nytt. Och för den här rösses massa år sedan så har den här grejen följt med mig i skogen. Det är en liten campingstol faktiskt, hopfällbar, väldigt lätt. Och det är klart att en sån här släpper man inte med sig när som helst, utan det här blir mera på lite dagstripper och när man ska sitta och fika på stranden kanske. Och den här är isolerad. Man knäpper ihop den lite snyggt så här. Så har man en stol med ryggstöd. Det som är praktiskt med den här är att man kan justera ryggstödet. Om man nu råkar sitta i motlut som jag gör nu, så kan man bara dra till på den ena sidan där det lutar. Då får man ett ryggstöd som är stabilt. Så vill man sitta lite mer tillbaka lutad, så gör man det. Nu skulle man haft en kopp kaffe. Vi fixar det, vi gör det. Kolla vad jag hittar. Kaffe på det här. Det blir inte bättre än så. Det har ni sett folk göra upp förut, så att vi hoppar den delen. Nu blir det kaffe.
Ja. Så här kan man ju sitta också. Om man vill ha det bekvämt. Första tanken är ju att det finns ingen isolering i den här stolen. Vilket gör att det drar ju om röven. Det är kallt. Det kan hända mycket. Men, har man bara lite kaffe. Och kanelbundes. Så löser sig resten. Välkomna ut på skogen. Ja, om man ska ha några synpunkter på den här stolen så kan man väl rent spontant säga att det är lite kallt att sitta i när det är nollgradigt ute. Men å andra sidan, det finns liggunderlag man kan klippa till och ha som sittunderlägg liksom i fåtöljen. Men annars är det jätteskön. Och det är inte ofta man kan luta tillbaka sitt huvud och liksom fika lite grann, dricka lite kaffe. Bra köp.